ensam mamma saker. Och det är självklart. Vad sa du om det var? Självklart. Och ställa upp menar du? Nej, det var absolut inte självklart att ställa upp. Det var mer typ någonting som gjorde som en kul grej och ett bra sätt att faktiskt komma ut och dejta liksom. Ja, jag är mamma varannan vecka till min son på 3,5 år. Så varannan vecka är det fullt med hämta på dagis, laga mat och natta och sådär. I mammarollen så tror jag att jag är ganska, ja men jag är nu lite överbeskyddande, men ändå, jag gillar att umgås med mitt barn och göra saker tillsammans. Sådana saker jag gillar att göra, gör jag ihop med min son. Och vi är nog ganska lika, jag och mitt barn, så vi båda gillar ju musik och vara ute och promenera i skogen och sådär. Så, ja. Har du försökt så här innan? På någon så här, inte vet jag, dejtingsidor eller sådär? Ja men gud ja, jag har haft Tinder och jag har haft varit ute på alltså, dejtingappar och så, men det är mycket skräp alltså. Nej, det har inte gett mig någonting. Men jag har inte heller tagit det seriöst, det ska vara ärlig. Jag har tagit det som ett typ ett spel på telefonen. Det är Candy Crush, Tinder. Så att jag har inte heller gått in för det seriöst. Men har du träffat någon till exempel från Tinder när du har swipat åt rätta hållet? Jag har haft ganska dåligt med, alltså man har matchat med många, men jag har inte orkat dra det vidare till att man ska dejta. Någon kanske jag har träffat, men inte ens någon som har fastnat på minnet. Så. Nej, jag tror inte det. Nej.